Nya upplägget i Farmen känns ogenomtänkt. Man undrar varför Anna Brolin ställer upp på TV4s trams. Förra veckan fanns det ingen storbonde i Farmen. Nu är hälften av alla deltagare skyddade och immuna. Dessutom har de öppnat upp torpet igen. Vad är det som händer egentligen? Har TV4 ens någon plan? Det hela känns förhastat och ogenomtänkt. Det här är en kommentar. Åsikterna är skribentens egna. Efter segern i husförhöret mot Anna visste Per att han skulle bli storbonde. Han såg fram emot att få en veckas lugn och ro, och han hade redan börjat fundera på vem av Jennifer, Tim eller Fredrik som skulle bli vald till första kämpe. Sen kom Vincent hux flux och förstörde planerna. Förra veckan skulle det helt plötsligt inte vara någon storbonde alls på gården. Trist för Per. Trist för alla som gillar Farmen, precis som det är, utan några producenter som lägger sig i så fort de vill skapa lite drama. Per straffas för att han är överlägsen. TV4 visste såklart att Per skulle bli vald till storbonde. De kände att han hade haft lite väl mycket medvind på sistone. Då ändrade de helt enkelt på förutsättningarna. Det var planerat sedan länge, lät det. Jo, tjena. Trist för Per att slumpen gjorde så att det inte skulle vara någon storbonde just under hans vecka. Det var uppenbart att produktionen styrde allt som skedde så att de skulle passa dem. Sedan dess har flera märkliga beslut presenterats. Först stod det klart att ingen deltagare skulle åka ut i tvekampen förra veckan. Istället skulle farmarna gemensamt välja en andra kämpe till Levin som, eftersom han var sista torparen in på gården, per automatik var första kämpe. Vinnaren i kampen skulle få välja en ny storbonde och var dessutom fredad i denna veckas kämpeval. Givetvis vann Per igen, hans fjärde seger på tinggolvet. Varannan deltagare sitter säkert. I måndagens avsnitt väljer han, spoiler, Dessan, till storbonde för att rädda henne. Hon får då ett annorlunda uppdrag av Anna Brolin. Som storbonde den här veckan kommer du inte att utse någon första kämpe. Men du ska utse något annat. Du ska utse någon som ska till torpet, som därmed får en säker vecka och möjligheten att vinna amuletter. Det ska du göra här och nu, säger Anna i programmet. Dessan plockar då sin kompis Magnus, för att han ska få chansen att samla amuletter men också slippa undan tvekampen. Sen blir det någon form av dominospel, där han väljer nästa torpare som ska med, Cornelia G, och hon väljer i sin tur en till, Ronja. Plötsligt är Per, Desiree, Magnus, Ronja och Cornelia säkra och immuna. Jag tycker inte att det kunde vara bättre. Vi hade en liknande situation i vårt lag för några veckor sedan när vi var tvungna att skicka hem Anna. Så det känns som att det är tillbakakaka nu. Det känns bra, säger Per. Anna Brolin tvingas försvara upplägget. Nu står det alltså klart att det blir Levin, Fredrik, Tim, Jennifer, Maxine eller Cornelia N som ryker i söndagens ting. Ska man börja lämna walkover för att man ska komma någonstans i den här tävlingen, eller vad är tanken? Vi är lika många kvar i spelet som vi var under min första vecka på gården. Hade det inte varit mer rimligt att låta folk gå upp i ting här och nu än att göra folk säkra i flera veckor, frågar Cornelia N rakt ut. En oförberedd Anna Brolin tvingas då försvara hela upplägget.
Du vet inte vad som kommer hända, säger hon lite stackigt. Ska jag vara ärlig tror jag inte att Anna heller visste vad som skulle hända. Knappt någon i produktionen heller. För alla nya regler, vändningar, tävlingsmoment och twister har känts fullkomligt förhastade och ogenomtänkta i år. Ingen vet vad som ska hända. Inte ens de som bestämmer. Läs mer, därför har Tim tröttnat på de andra deltagarna i Farmen, beteendet han avskyr, sekt. Såklart förstår jag att TV4 gör så här för att programmet inte ska bli helt förutsägbart. Men samtidigt tror jag att många tittare, inklusive undertecknad, stör sig på att det känns som att produktionen helt ändrar förutsättningarna så fort någonting händer som de själva inte är nöjda med. Om någon är för stark och behöver lite motstånd så lägger de krokben för den personen. Om någon färgstark karaktär riskerar att åka ut så får hen en extra livlina. Det om något är förutsägbart. Det känns tramsigt och pajigt. Blir kanske inget, Farmen, 2025. Resultatet blir att folk ledsnar på programmet för att de helt enkelt tror att TV4 bestämmer i förväg vem som ska vinna, Farmen. Så kan vi inte ha det. Låt programmet vara. Låt reglerna kvarstå. Om det går jävligt bra för någon, läs, Per, så beror det förmodligen på att den personen har förtjänat det. TV4:s nästa drag måste vara ordentligt genomtänkt. Annars riskerar tittarsiffrorna att sjunka. Då blir det ingen säsong 18 av Farmen. Kanske får Anna Brolin ta över, Robinson, då. Där behövs det en ersättare till Petra Malm som inte är någon personlig favorit, men det är som man brukar säga en helt annan historia.